Kära vänner, jag känner mig lite som en hycklare att ställa mig här och predika idag. Jag skulle vilja börja med att be er alla om förlåtelse. En sån allvarlig text. Jag riktigt känner att jag borde egentligen stå här med tårar i ögonen, men jag känner mig hjärtlös. Så förlåt mig. Är du redo för människosonens återkomst? Låt oss för ett ögonblick, likt vissa filmer gör, börja med själva slutscenen. Tänk dig att du befinner dig vid denna världs slutscen. Tänk dig att du får bevittna Jesu andra tillkommelse. Tänk dig att du är en av två personer. Den ene som kommer att ryckas upp i skyarna för att möta sin älskade kung och frälsare Jesus, och som för alltid ska få vara med honom. Jesus som gick i döden för henne och tog på sig all Guds vrede som hon förtjänade, och detta på grund av hans oerhörda kärlek. Den andra personen däremot, som också befinner sig vid världens slutscen, hon har förkastat Jesus och kommer nu att få ta det rättvisa straffet för att ha gjort uppror mot honom som kung och frälsare. Hon har inte genom omvändelse och tro underordnat sig kung Jesus styre och inte brytt sig om hans död och uppståndelse, och kommer nu själv få ta på sig all Guds vrede över hennes synd i helvetet för all evighet. En av dessa personer, det är du. Men inte bara det. Varje människa du möter är som en av dessa personer. Mina vänner, detta är mycket, mycket allvarligt. Det är inget att leka med. En evighet står på spel. I denna predikan så vill jag ställa två frågor som vår text kommer att besvara. För det första, hur kommer det vara vid människosonens tillkomst? Och sen för det andra, är du redo för människosonens tillkomst? Vänligen gå med mig till Lukas kapitel 17 och vers 20-37 som ni hittar på sidan 809 i de gröna biblarna. Så Lukas 17 och vers 20. Vi läser Guds ord. Då Jesus blev tillfrågad av farisén om när Guds rike skulle komma, svarade han: Guds rike kommer inte så att man kan se det med ögonen. Ingen ska kunna säga, se här är det, eller där är det, när Guds rike är mitt ibland er. Till lärjungarna sade han, det ska komma en tid då ni längtar efter att få se en enda av människosonens dagar. Men ni kommer inte få det. Men jag ska säga till er. Men man ska säga till er. Se där är han. Eller här är han. Men gå inte dit. Och följ inte med. För liksom blixten flammar till och lyser från himlens ena ända till den andra. Så ska människosonen vara på sin dag. Men först måste han lida mycket och bli förkastad av det här släktet. Så som det var på Noas tid, så ska det vara under människosonens dagar. Folk åt och drack, gifte sig och blev bortgifta. Ända tills den dag då Noa gick in i arken. Då kom floden och gjorde slut på dem alla. På samma sätt var det på Lots tid. De åt och drack. Köpte och sålde. Planterade och byggde. Men
den dag då Lot lämnade Sodom regnade eld och svavel från himlen och gjorde slut på dem alla. På samma sätt ska det bli den dag då människosonen uppenbarar sig. Den dagen ska den som är uppe på taket och har sina saker i huset inte gå ner och hämta den. På samma sätt ska den som är ute på åken inte återvända hem. Tänk på Lots hustru. Den som försöker bevara sitt liv ska mista det. Men den som mister sitt liv, han ska rädda det. Jag säger er, den natten ska två ligga i samma säng. Den ene tas med och den andra lämnas kvar. Två kvinnor ska mala tillsammans. Den ene tas med och den andra lämnas kvar. De frågade honom, vad då herre? Han svarade dem, där kroppen ligger, där samlas gamarna. Låt oss be. Helige himmelske fader, vi tackar dig för att hela skriften är ditt ord. Även dessa allvarliga delar är ditt ord. Jag ber att vi alla skulle inse denna eftermiddag allvaret i vad ditt ord säger. Om vad som väntar i den sista tiden. Hjälp oss alla att förbereda våra hjärtan och att gensvara väl. Verka genom din heliga ande ibland oss denna söndag. Må ditt namn bli ärat i och genom oss. Vi ber för Kristi skull. Amen. Innan vi kommer till de två frågorna som vår text besvarar. Hur det kommer vara vid människosonens tillkomst. Och för det andra, är du redo för människosonens tillkomst? Så låt oss först se på bakgrunden till hur Jesus besvarar på detta. I själva texten så får vi svaret på när i vers 20-21. Hur i vers 20-36 och var i vers 37 angående Guds rike och människosonens tillkomst. Allt börjar med fariseerna, folkets andliga blinda ledare. I vers 20 hur de frågar Jesus när Guds rike ska komma. Vad är då Guds rike? Graham Goldsworthy definierar det som Guds folk på Guds plats under Guds styre. Genom gamla testamentet så ser vi hur Gud styrde sitt folk i Edens lustgård. Men hur de gjorde uppror mot honom och fick ta konsekvenserna. Och detta är någonting som repeteras genom hela Israels historia. Vi ser hur Gud placerade sitt folk i ett land. Men hur de gjorde uppror mot honom och fick ta konsekvenserna. Men i gamla testamentet så lovade Gud hur han genom sin eviga kung för alltid skulle styra över sitt folk. Men under Jesu tid så var landet ockuperat under fienden och människorna de längtade efter Guds rike. Han styr över hans folk. Och nu så undrar fariseerna när Guds rike ska komma. Vad svarar då Jesus? Jo, i vers 20-21. Guds rike kommer inte så man kan se det med ögonen. Ingen ska kunna säga, se här är det. Eller där är det. Nej, Guds rike är mitt ibland er. Fariseerna de verkade förvänta sig politiska eller övernaturliga tecken på himlen för att indikera att Guds rike hade kommit. Men Jesus, han säger att Guds rike inte kommer som man kan se det med ögonen. Hans rike var ju inte av denna värld som han senare skulle säga till Pilatus. Så ingen skulle kunna säga, se här är det eller där är det, utan Guds rike är mitt ibland er. Utan Guds rike är mitt ibland er. Vissa översättningar, de översätter detta med inom er.
Men fariseerna, de kände ju inte Gud, så de hade inte riket inom sig. Däremot så var riket mitt ibland dem, eftersom rikets kung var där. Han hade just botat, här i Lukas 17, de 10 spetälska. Och han hade förkunnat att Guds rike nu var här i Lukas evangeliet. Genom sin förkunnelse och de mirakel han gjorde, så har vi i Lukas evangeliet sett hur Jesus uppfyller profetiorna om Messias, rikets kung. När Johannes döparen sände sina lärjungar och frågade Jesus om han är den som skulle komma eller om de ska vänta på någon annan, så svarade Jesus i Lukas 7:22: Gå och berätta för Johannes vad ni har sett och hört. Blinda ser, lama går, spetälska blir rena, döva hör, döda uppstår och för fattiga predikas glädjens budskap. Alltså evangeliet. Fariserna, de var så förblindade att de frågade rikets kung när hans rike skulle komma. Var det inte konstigt? Det vore som om jag skulle gå och fråga vår kung Karl den 16 Gustav om han visste när Karl den 16 Gustav skulle komma. Vore det inte konstigt? Man skulle bara göra detta om man inte visste vem kungen var. Här så var Guds kung och de förstod inte vem han var eftersom de inte kände Gud. De pratade fariserna ständigt om Gud. De var den tidens bibellärare. Men de kände honom inte. Hur är det med dig och mig? Känner vi Gud eller pratar vi bara om honom? Guds rike har anlänt. Har du underordnat dig kung Jesus styr? Men Guds rike, det har inte bara anlänt. Det är också något vi väntar på, som när vi ber Fader vår, tillkomme ditt rike. Efter att ha svarat på farisernas fråga så vände sig Jesus till lärjungarna. Och även om inte frågan har ställts så svarar Jesus på hur det kommer bli när Guds rike fullt ut uppenbaras vid Jesu andra tillkomst. Och det är detta som är min första punkt i denna predikan. Hur kommer det vara när vid människosonens tillkomst? Jesus säger i vers 23 till lärjungarna att det ska komma en tid då ni ska längta efter att se människosonens dagar. Men ni ska inte få det. Människosonen, det var en av de titlar som Jesus använde om sig själv. Denna term som användes i profetian i Daniel 7 som Trevor läste innan. I vers 13-14 i Daniel 7 så står det: I min syn om natten såg jag och se en som liknade en människoson. Kom med himlens skyar. Och han närmade sig den gamle och fördes fram inför honom. Och åt honom gavs makt och ära och rike. Och alla folk och stammar och språk måste tjäna honom. Hans välde är ett evigt välde som inte tar slut. Och hans rike skall inte förstöras. Så Jesus, genom att kalla sig människosonen, identifierar sig här med Daniels profetia. Han är Messias, Guds eviga kung som ska regera för evigt. Men det kommer en tid då lärjungarna kommer att längta efter att få se en enda av människosonens dagar. Men inte få det. Och så är det just nu för oss idag, mina vänner. Ondskan och det moraliska fördärvet, det bara ökar för varje dag som går. Sakta så slås de kristna värderingarna som vårt samhälle bygger på sönder. Det som Woody Baker med flera har sagt, att man sitter på en gren, det kristna, den värdegrunden, och försöker såga av grenen. Det är vad vi ser som sker i vårt samhälle idag. Vi ber, fräls oss ifrån ondo.
Denna längtan och oro gör också att falska messiasgestalter och rykten kommer komma och gå. Och 2011 så var vi som familj i USA och besökte Colorado. Och när vi åkte längs med motorvägar så såg vi skyltar där det stod: domedagen den 21 maj. Bibeln garanterar det. Alltså inte 21 maj i år utan 21 maj 2011. En man vid namn Harold Camping, han hade förutspått att Jesus då skulle komma och hämta de kristna till sig. Harolds organisation, de hade uppskattningsvis spenderat mer än 40 miljoner kronor för att sprida detta budskap. Och många blev förledda. Men den 21 maj, vi var i USA då, kom och ingenting hände. Hur kommer det då vara vid människosonens tillkomst? Vår text ger två beskrivningar. För det första, det kommer vara tydligt, så bli inte förledda. I vers 22-25. Man ska säga till er som vers 23 uppenbarar, så där är han, eller här är han. Men gå inte dit och följ inte med. I vers 24, för liksom blixten flammar till och lyser från himlens ena ände till den andra, så ska människosonen vara på sin dag. Rykten likt Harold Campings, de kommer komma och gå. Jag är inte mer än 36 år gammal, men jag kan försäkra er att så länge jag kan komma ihåg så har det varje år spridits alla möjliga olika rykten om den sista tiden. Och med internet så har det nästan blivit som en explosion av teorier och konspirationsteorier om den sista tiden. Bloggar, hemsidor och organisationer, de pumpar ut det senaste. Och människor som i Efesierbrevet 4, vers 12, om de inte så stadigt grundade, kastas hit och dit av vågorna och förs bort av varje vindkast i läran. När människor bedriver sitt falska spel och i sin list förleder till villfarelse. Vi behöver inte mer profetier och uppenbarelser och teorier om Jesu tillkomst. Bibeln är tydlig. Det står skrivet. Har du någon gång hamnat i ett fruktansvärt åskväder? Det hela himlen lyses upp likt en blixt. Det har jag gjort flera gånger. Jag kommer ihåg när jag växte upp. Jag brukade gå ut på, vi hade en inglasad altan med utsikt över en sjö. Så kunde man se när det riktigt åskade och blixtrade, hela himlen bara lös på natten. Det var häftigt och mäktigt. Jag tror nog alla vi har fått erfara ett kraftigt åskväder och sett blixten någon gång. Lika tydligt kommer det att vara när Jesus kommer tillbaks. Det kommer inte gå att missa, mina vänner. Så bli inte förledd. Rykten, teorier och uppenbarelser kommer att komma och gå. Hur undviker man då att bli förledd? Först av allt genom att lära känna kungen, Jesus, som ska komma. Innan allt detta skulle ske, så i vers 25, så var det tvunget för Messias att lida och bli förkastad av detta släkte. Och detta var för att rädda oss till honom. Som den lidande tjänaren så gick kungen själv i döden för att rädda sitt folk till sig själv. Och han uppstod för att bli bevisad vara kung och herre. Vi blir del i hans rike genom att omvända oss och tro på honom. Då tillhör vi honom och blir medborgare i riket. Men även som medborgare så kan vi bli förledda av felaktig information. I C.S. Lewis sista bok i Narnia-kronologin, Den sista striden, som jag just nu läser med Lydia, så klär en ond apa ut en åsna till ett lejon. Och han förleder Narnias invånare att tro att den här åsnan är Aslan, kungen själv. Och även vi som medborgare i Guds rike, vi kan förledas att tro, här är han,
Eller där är han. Eller här är ny information om Jesus. Men Jesus säger, gå inte dit. Och för oss idag, gå inte till dessa hemsidor som försöker klia människorna i öronen med det senaste som folk vill höra. Håll dig till Bibeln. Vet ni hur de i USA tränar folk att känna igen falska dollarsedlar? Jag tror jag nämnt det någon gång innan. Jo, genom att hantera äkta. Att de utan och innan lär sig hur de äkta dollarsedlarna är. Då kommer de att känna igen förfalskningarna. På samma sätt så lär dig Bibeln utan och innan. Umgås ständigt med Guds ord. Så lär du känna vem kung Jesus verkligen är. Och kommer inte att ge efter för förfalskningarna. Så för det första, hur kommer det vara när människosonen kommer? Det är att det kommer bli tydligt och uppenbart för alla. Ingen kan missa det. Den andra beskrivningen får vi i vers 26-31. Det kommer att bli oväntat. Här så ger oss Jesus två illustrationer på det kommer vara när han kommer. Så som det var på Noas och Lots tid. Människorna kommer då precis som idag att leva på sina vanliga liv. I Noas dagar så drack och åt man och gifte sig ända tills den dagen då Noa gick in i arken och så plötsligt så kom syndafloden. Noa och hans familj, de blev räddade medan alla andra gick förlorade. Detta var helt oväntat. Och på detta sätt ska det vara under människosonens dagar. På samma sätt var det under Lots tid då människorna i Sodom levde på sina liv som vanligt. De åt, drack, köpte, sålde, planterade och byggde. Och så när Lot lämnade Sodom så plötsligt regnade eld och svavel från himlen. Och gjorde slut på dem alla. På samma sätt ska det bli den dag då människosonen uppenbarar sig. Folk ska vara helt ovetande. När planen flög in i World Trade Center så anade de som jobbade där ingenting. De levde sina vanliga liv helt ovetande. Och precis som under Noas och Lots dagar så ska det bli den dag då människosonen uppenbarar sig. Det ska bli så plötsligt så att den som är uppe på taket inte ska gå ner och hämta sina saker i huset. Och den som arbetar på åkern inte återvända hem. Vi har nu sett på vår första punkt. Hur kommer det vara vid människosonens tillkomst? Jesu återkomst kommer att vara tydlig och plötslig. Detta för oss till vår andra och sista punkt i vers 32-37. Så är du redo för människosonens tillkommelse. För det första i vers 32-33. Det finns ett pris att betala. Vi kan inte förtjäna frälsningen, räddningen från syndens straff. Till en underbar evighet med Gud. Frälsningen är gratis. Men den kostar allt. Och det är just detta Jesus lyfter fram. När han yttrar orden i en av Bibelns kortaste verser. Kom ihåg Lots fru. Vad hände med Lots fru? Änglarna som hjälpte Lot, hans fru och döttrar att fly. De sa till dem. Första Moseboken 19, vers 17. Fly för livet. Se dig inte tillbaka. Och stanna inte någonstans på slätten. Fly till bergen så att du inte går under. De fick lämna alla sina tillgångar. Allt de hade för att kunna bli räddade innan svavel och eld föll ner från himlen. Lots fru, hon hörsammade inte änglarnas ord. Utan vände sig om och blev till en saltstod. Hon hade sitt hjärta i sina tillgångar
i Sodom. Kom ihåg Lots fru. Detta, mina vänner, är mycket allvarliga varnande ord för dig och mig. Att inte ha våran skatt i denna värld, i detta jordiska rike. Utan att vår skatt får vara i Jesus och Guds rike. Tidigare i Lukas 9, vers 62, så har Jesus sagt: ingen som ser sig om sedan han har satt handen till plogen passar för Guds rike. När man gick och plöjde på den här tiden på en åker med sina oxar, så var det viktigt att man hade fokuset på ett riktmärke långt framför sig. Vände man sig om så skulle man plöja snett. Och det är detta Jesus vill komma åt med vårt fokus och vår överlåtelse. Om vi likt Lots fru vänder oss om efter denna värld, så passar vi inte för Guds rike. Vi måste ta ställning. Är det denna värld eller Jesus vi vill ha? Efter att Jesus uppmanat oss: kom ihåg Lots fru. I Lukas 17, vers 32, så varnar han oss i vers 33. Den som vill bevara sitt liv ska mista det. Men den som mister sitt liv, han ska bevara det. Dessa ord har Jesus redan sagt en gång tidigare, just Lukas 9. Det vi också får de förklarande orden i Lukas 9, vers 25. Vad hjälper en människa om hon vinner hela världen men förlorar sitt liv eller själv går förlorad? Om du likt Lots fru vill bevara ditt liv eller din själ, som det också kan betyda, i denna värld, så kommer du att mista det. Men om du däremot ger upp ditt liv i denna värld för kung Jesus, så kommer du att bevara det. I denna text så används samma ord i den grekiska texten för att mista, som Jesus använde i exemplen om Noa och Lot. Hur floden gjorde slut på all dem alla som var i arken. Och hur elden och svavlet gjorde slut på alla som var kvar i Sodom. Och på samma sätt så kommer de, och här är samma ord, som vill bevara sitt liv i denna värld att förgås. Att mista det. När människosonen kommer tillbaks. Det är nu, här och nu, innan det är för sent, som avgör om du kommer vara redo vid Jesu tillkommelse. Du måste ta ställning. Vill du vara din egen kung och styra ditt eget rike? Eller ska du tro, underordna dig kung Jesus och hans rike? Är det Jesus eller denna värld du vill ha? Du kan inte hålla dig neutral. Vid Jesu tillkommelse så kommer det uppenbaras vad ditt hjärta är fullt av. Kung Jesus eller denna värld? Kom ihåg Lots fru. Är du redo för människosonens tillkommelse? För det första så såg vi i vers 32-33 att det finns ett pris att betala. Vi kan inte både ha Jesus och bevara vårt liv i denna värld. För det andra och sista, i vers 34-37, så uppenbarar det hur brådskande det är att gensvara, för det blir en dubbel utgång. Den natten då Jesus kommer tillbaks ska två ligga i samma säng. Den ene tas med och den andra lämnas kvar. På en annan del av jorden så ska två kvinnor mala tillsammans. Den ene tas med och den andra lämnas kvar. Lärjungarna frågar då: var? Jesus svarade på fariséernas fråga: när Guds rike ska komma. Och utan att ha fått frågan på hur det kommer vara när människosonen kommer tillbaks. Och nu så svarar han på var.
Där kroppen ligger, där samlas gamarna. Precis som Jesu tillkommelse blir lika tydlig som när blixten på himlen, när man ser den från ena änden till den andra på himlen, så kommer också Jesu dom bli lika tydlig som när gamar samlas vid en död kropp. Det kommer bli uppenbarat var domen kommer. Och den kommer att drabba alla som förkastar Jesus som kung och frälsare. Det är brådskande, mina vänner, att gensvara medan tid finns. För snart så kommer den dubbla utgången. Folket under Noas tid, de blev överraskade av floden. Folket i Sodom, de blev överraskade av eld och svavel. Jesu tillkomst, den kommer närmare och närmare. Oavsett om vi lever i den sista generationen eller ej, så vet vi inte vilken stund eller timme han kommer. Eller vilken stund och timme vi kommer att sluta våra dagar på denna jord. Tiden tickar. För varje sekund. För varje andetag. För varje hjärtslag så kommer vi närmare domens dag. Du vet inte vilken stund eller timme han kommer. Är du redo? Jag ska bara leva livet först. Jag ska bara skaffa den eller den utbildningen först. Jag ska bara skaffa det eller det jobbet. Eller åka på den eller den resan. Jag kan tänka på Gud sen. Nej! Nej, nej. En dag så kommer det vara för sent. En kommer plötsligt tas med och en annan kommer plötsligt att lämnas kvar till dom då Jesus kommer. Du har ingen tid att förlora. Få det rätt ställt med kung Jesus nu. Idag är frälsningens dag. Vänta inte. Imorgon kan det vara för sent. Tänk dig än en gång att du står vid världens slutscen. Då Jesus kommer tillbaks. Du är en av de två personerna. Tänk dig att du får bevittna Jesu andra tillkommelse. Den avgörande frågan för om du då kommer vara den person som välkomnar Jesus som din underbara kung och frälsare. Eller den som för evigt kommer att bli straffad för att du förkastat honom. Det är hur du nu gensvarar till honom. Problemet är att vi i vår synd har gjort uppror mot kung Jesus. Vi vill vara våra egna kungar över våra egna riken, våra liv i denna värld. På grund av vår synd så förtjänar vi Guds dom att straffas för all evighet. Men kung Jesus, han kom till denna jord för att genom sin död och uppståndelse rädda oss till sig. Han erbjuder oss nu evigt liv och syndernas förlåtelse om vi bara omvänder oss och tror på honom. Vad väntar du på? Fly från den kommande vreden. Fly från domen och kom till honom. I omvändelse och tro. Vänd dig bort från din självcentrering. Där du vill vara din egen kung. Släpp taget om denna värld. Och din synd och i tro kasta dig på Jesus. Tro att han levde det liv du inte kunde leva. Tro att han dog den död du förtjänar att dö. Och tro att han uppstod. Just för dig så blir du räddad. Och glöm inte att en av dessa två personer som vi nämnt vid domens dag inte bara är du. Varje person som du möter är som en av dem. Om du hade bott i New York under den 9 september 2011 och du skulle veta att planen inom 4 timmar skulle komma att köra in i tornen vid World Trade Center.
Vad skulle du då ha gjort? Du skulle ha sprungit in i byggnaden och varnat alla du kunde. Planen kommer, de kommer krascha. Fly för era liv. Skynda er, ni har ingen tid. Skynda er. Du skulle gjort allt för att rädda människor. Något mycket värre. Och något mycket, mycket, mycket underbarare. Något fantastiskt är på väg. Jesu tillkommelse. Då han ska rädda sitt folk till sig. Men han också för evigt kommer att döma dem som har förkastat hans styre som kung. Tiden är knapp. När han kommer så är det för sent. Vi får ingen andra chans. Vad gör du och jag för att rädda människor? Låt oss inte bli likgiltiga för detta faktum, utan frimodigt varna människor innan det är för sent. Den välkände predikanten Charles Spurgeon sa: om syndare blir fördömda, så låt dem tvingas hoppa över våra kroppar in i helvetet. Om de går förlorade, så låt dem gå förlorade med våra armar runt deras knän. Låt ingen hamna där utan att bli varnad och bedd för. Jag repeterar sista meningen. Låt ingen hamna där utan att bli varnad och bedd för. Är du redo och gör du andra redo för människosonens tillkomst? Låt oss be. Fader, vi vill bekänna våran likgiltighet. Hur vi är allt för likgiltiga över det faktum att människor överallt runt omkring oss är på väg att gå evigt förlorade. Herre, förlåt oss för vår avsaknad på tårar. Förlåt oss för vår hjärtlöshet. Hjälp oss. Hjälp oss, Jesus, att få din börda. Den stora bördan som gjorde att du lämnade himlens härlighet och kom ner till denna jord för att dö den mest grymma död och genomgå det mest fruktansvärda lidande, och detta för att rädda människor. Vi brister i vår kärlek. Ge oss din kärlek för de förlorade. Jag ber också att alla i detta rum, jag vet att vi alla skulle vara redo för den dag då du kommer tillbaks. Förbered oss för detta. Hjälp oss att fly till evangeliet. Att fly till Jesus. Jesus, forma oss så att vi blir mer lika dig. Ge oss ditt hjärta. Ge oss din villighet. Vi brister, men hjälp oss. Här är vi. Sänd oss. Vi ber i Jesu namn. Amen.